Johannes och Lotta knullar ut i sängen. Och snart så går det för dem. Anders har en rejäl som står mellan bena, som han kör upp och ner och fram och tillbaka. Och när han står på tå, den som kommer snabbast in till ägget är den spermie som kommer att befrukta det. Byta blöja, läsa gammal saga, får vi göra när befruktningen slagit till. Kvinnan finns till för att mannen behagar. Och visst är det rara de flesta som finns, och de flesta gillar att ta emot skjutet. Och de hoppas på ett sådant ikväll. Spermierna de börjar genast att simma när de kommit in i kvinnans kropp. När den första simmat upp och gjort en kvinna, kommer de kanske att leva sitt liv som en man. Som beställer tid på kirurgkliniken för att byta ut sin mus mot en snårets attrapp. Och ofta ger man fan i kondomen, fast man kan få könssjukdom varenda kväll. La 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 la. Snusa lite, snusa vad vi lite. Snart är du könsmogen och vill ha ett nöd. Och om du på gejlis kört upp den upp i skiten, så är du kanske inte längre bland tjejer attraktiv. Ingen kommer undan på titeln. För att bli av med den så måste du vara sexuellt aktiv. Och ofta ger man fan i kondomen, fast man kan få könssjukdom varenda kväll.